Då ska vi komma fram till det som just i denna delen av fastighetsrätten är den sista, den tredje avdelningen kan man säga då, fastighetsägarens skyldigheter. Vi har ju tittat på fastighetsköpet och legal definition av fast egendom. Då ska vi titta på lite olika sådana här skyldigheter som man har som fastighetsägare. Det ena, det är det som kallas lagfart. Och där kan man säga mycket om, men vi ska säga lite. Jag ska i tre korta delar nu säga lite om fastighetsägarens skyldigheter. Man skulle kunna säga mycket mer, men vi håller oss vid detta. Lagfarten, det är ett bevis för vem som är ägare till fastigheten. Alltså, så här. Äganderätten till fastigheten är inte egentligen beroende av det vi kallar lagfart. Om jag är ägare för att jag har köpt fastigheten, så det framgår av köpekontraktet, eller hur? Det lärde vi oss tidigt i den här lektionsserien. Men för att någon utomstående ska verkligen veta detta utan att behöva se köpekontraktet, då behöver vi ha ansökt om lagfart. För att det innebär nämligen att vi finns registrerade i fastighetsregistret. När vi finns registrerade som ägare i fastighetsregistret, då kan ju utomstående, till exempel som jag skrivit här, en långivare. Om jag ska renovera, om vi ska renovera vårt kök och vi behöver få loss lite pengar för att kunna göra det, eller byta taket eller vad det kan vara, då kan vi gå till banken och sen säger vi att vi har ju fastigheten som är värd mycket pengar. Och vi pantsätter delar av den. Det vill säga, vi säger att om vi får låna pengar av er så får ni säkerhet i form av vår fasta egendom. Och om vi inte kan betala skulden så får ni sälja fastigheten. Så det är det det innebär. Och då tittar banken i fastighetsregistret för att se så att vi verkligen är ägare av fastigheten. Det vill säga att det är egentligen inte själva liksom det som gör att vi är ägare. Det är inte lagfarten. Men när vi ansöker om lagfart så blir vi inskrivna som ägare i fastighetsregistret och då kan vi använda det som ett bevis för att det är vi som är ägare. Och därför är det viktigt det här med lagfart och det är en laglig skyldighet ska vi se att man ansöker om lagfart. Där framgår 20 kapitlet, första paragrafen i jordabalken. Ansökan görs till någonting som kallas inskrivningsmyndigheten och det är Lantmäterimyndigheten. Det är centralt för hela landet. Lantmäterimyndigheten, dit ansöker vi om lagfart. Och det här måste göras inom 3 månader efter det att fångeshandlingen, i det här fallet köpebrevet. Nu pratade vi tidigt i den här lektionen om 2 typer av köpehandlingar, köpekontrakt och köpebrev. När vi har betalat och liksom själva fastighetsaffären har gått till lås och allt är betalat och klart, då skriver vi med fördel ett så kallat köpebrev. Jag sa ju att det var någon slags kvitto på betalt och att det hade betydelse för det här med lagfarten. Så när vi har skrivit köpebrevet, vilket vi ju bör göra för att allting blir så mycket lättare då. Ja, då har vi 3 månader på oss att ansöka om lagfart. Annars så kan det utdömas vite. Det vill säga att då säger man att om vi inte ansöker om lagfart inom 3 månader så får vi betala pengar. Framgår 23, 20 kapitel 3 paragrafen. Och jag ska säga en sak till förresten, som jag inte sa om det här med köpebrevet innan. Jag sa att det fanns en till praktisk betydelse av köpebrevet, trots att det inte var en skyldighet för själva äganderätts, liksom vem som är ägare av fastigheten. Men om det är så att man inte har ett köpebrev, och när man söker lagfart då, då måste Lantmäterimyndigheten vända sig till den som då står registrerad i fastighetsregistret som ägare. Det vill säga den som då har lagfart, det vill säga säljaren. Då vänder sig Lantmäterimyndigheten till dem och säger: vi har fått en ansökan om lagfart på en fastighet som ni är ägare till. Stämmer detta? Och då blir det lite bökigare, det tar lite längre tid. För då måste de svara att ja, det stämmer, vi intygar att vi har sålt och så vidare. Har man det här köpebrevet, då har man ett kvitto på att det är fullt betalt och att äganderätten verkligen har övergått från säljare till köpare. Och då behöver Lantmäterimyndigheten inte vända sig till
till säljaren och söka den här informationen, utan då räcker det med köpebrevet. Så därför kan köpebrevet vara centralt på många områden när det gäller lagfarten. Det var det om lagfart.